Det har ju varit lite fram och tillbaka för dig. Frisk, sjuk, frisk. Är du helt tillbaka nu? Ja, verkligen. Nu har det varit många bra träningsveckor och lite matchande också som har hjälpt att få igång formen och allt det fysiska. Så att jag är på gång. Det var ju en liten nedåtgående trend sist i SSL. Hur känns det nu? Svårt att säga. Vi har ju bara spelat mot varandra än så länge. Men alltså, träningarna är ju precis som de ska vara. Med hög intensitet och lite sura miner efter hårda närkamper och sånt där. Så att, jag tycker att det känns som att vi är på rätt väg i alla fall. Och nu har ju Mika Konen kommit in. Hur har det varit? Han har ju bara varit närvarande på en eller två samlingar hittills. Men det är en sån här kille som inger respekt vart han kommer. Och han har ju onekligen en hel del erfarenhet som kan bidra med. Och en till ny frisk liksom, röst i båsen som vi kan lyssna till och ta till oss av. Så att, jag tror vi alla är väldigt glada över det. Derby stundar, vilka förväntningar har du där? Kul match. Det är så bra att få den direkt här efter uppehållet där både vi och de förmodligen är jäkligt taggade på att spela och ta tre poäng. Så ur från publikens sida och från vår sida så är det bara en win-win. Vi kommer såklart gå in och bara köra över dem, det är tanken. Det snackas ju om mycket publik. Det är bortaplan, men tror du Red Eagles bland annat kan ta och vända publiken till vår fördel? Ja, de brukar ju. Sirius brukar inte ha så mycket att sätta upp. Men ja, de brukar ju sitta här uppe på bortamatcherna och leva om. Så att, det förväntar jag mig att de gör nu också. Det kommer de säkert göra. Kanske lite tjatigt, men fysisk match. Det gillar ju du. Vad ska vi förvänta oss av dig? Det vanliga. Jag tycker att jag har varit ganska snäll senaste tiden. Det är ju faktiskt. Jag har ju väldigt få minuter i utvisningsbåset och så vidare. Men jag ska väl hålla mig därifrån egentligen. Så jag får väl höja mig där kanske. Lite mer fysisk närvaro. Så du kommer växla upp fysiskt? Jag har ju lovat det nu. Jag måste ju göra det. Ja, självklart. Och vi brukar alltid snacka om ett mål. Ja, ett mål. Vi säger väl ett assist idag. Eller ja, ett assist, en utvisning.